Tja, välkommen till Hjalbys kök. Idag har jag tänkt göra egengjord glögg. Och vad behöver man då? En påse glöggkryddor, det hittar man på Ica, Coop, lite varstans. Rödvin av valfritt märke, cirka en skyttis. Och vill man då ha lite mer chaufräs i sin glögg, så ska man då hälla i lite brännvin, vodka av något slag, 1-2 deciliter. Men då får man ta väck lika många deciliter rödvin som man lägger till vodka. Vi börjar med att tappa upp vårt rödvin. Nu kommer jag välja 6 deciliter. Och jag ska ha 1 deciliter vodka i. Vi häller upp de 6 deciliterna. Gott rödvin. I med 1 deciliter vodka. Jag valde Absolut. Ska vara okryddat brännvin står det på påsen, men jag har tagit vaniljvodka. Det funkar lika bra. Det kommer göra att det blir lite lenare smaken. Och nu ska vi värma på det här. Det får inte koka. Det ska gärna stå och dra en hel timme. Så här är ju lite varje som innehåller i att göra en glögg. Man kan i och för sig gå och köpa en färdig i butiken och spetsa den om man nu tycker att det är så man ska göra. Det här är första gången jag gör egen glögg. Så det ska bli spännande. Här i kastrullen ligger alla kryddorna. Nu väntar vi på att vätskan ska komma upp i kok. Ligger på ett lock så länge. Efter vi har hettat upp glöggen till att den är 80 grader. Vätskan ska bli 80 grader kan man mäta med en kökstermometer. Tar man av den från plattan och då ska den stå i cirka en timme och dra. Sen är det bara att tappa upp glöggen i kannan och avnjutas. Den kan bli kall också och så kan man värma på den när man väl vill ha den. Och jag vill passa på att önska alla en riktigt god jul. Och tacka för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas att fler vill följa mig. Det finns en liten röd ikon där nere som står prenumerera på. Klicka gärna på den. Det skulle betyda så oerhört mycket om just du där ute vill följa mig. Kommer fler galna klipp under året som kommer. 2019. Men jag tänkte hinna med ett par klipp till innan dess.